När som seglar lusten kvinnor i min märg, går jag upp och ser på kusten ifrån Mossebackeberg. Och jag ropar Jesus, hämta mössan min, den är märkt med KSSS och är fettrad in på vind. Men på söndag seglar man ner, upp i luften sticker jag mitt finger innan jag törs ge mig ut i vår arkipelag. Vad blåser det för vind idag? Vårt kompass och sjökort packas ner och sen försiktigtvis jag ringer till Nynäshamns hotell och säger det är jag. Vad blåser det för vind idag? Kära vän min, vet du ej, fråga från mig hovmästaren, smör, ost och brännvin, den ligger till för ringa sill om du vill fresta den till en sjöcharmör av detta slag. En som själv har sytt sin dress på en singer, han vill ej få den förstörd, och därför frågar jag, vad blåser det för vind idag? Lundstedts skrift om Kryger har vi alla läst, fast det högst betydligt lyg är att få Torsten Kryger rest. Kristianstads björken ilsket hänger löv, dagens njuggheter är purken och för Lundstedts vrede döv. Torsten han ska väcka vacker tass, ty nationen kräver syndabockar. Högsta domstol fått en ny paragraf i Svea lag. Vad blåser det för vind idag? Skeppar Delgren har en god kompass och han har förlig vind i alla fockar. Bertil Malmberg är en lots med lämpligt sinnelag. Vad blåser det för vind idag? Tidningskrakar ska ju ha luft och på en höft gå det mot skyn. Men änglar makar drakar, vårt fria ord åter på jord, tackar vet jag revyn. Den är ej ut i sin rygg så svag att den efter alla slantar bockar. Fria ordet är en skylt som bör bytas överlag mot vad blåser det för vind idag. Sven Hedin med gårätt blåser i trumpet för sin egen lilla storhet. Nyss han stod i svart jackett på en slags kasernpult i Olymp-Berlin och sa något så kallat kärnfullt. Sedan fick herr Sven Hedin trycka Hitlers ariskt rena hand, fast hans egen förr har plockat manna. Men Hedin i all sin tid för makten varit svag. Vad blåser det för vind idag? Lille Sven är stormförtjust i band, och när han får umgås med det granna står han gärna i vakt och pejlar luftens drag. Vad blåser det för vind idag? Det är pjoskva med konsekvens, det finns en gräns för sånt pedanteri. Han i Moskva för några år blotta sitt hår för dess tyranneri. Jag visste Sven Hedin en stor gestalt, men på kyrktorn finns det likadana, inte lika smorda men det lyda samma lag. Vad blåser det för vind idag?